Sheila, jag heter Samuel och jag ska fixa håret. Och ni ska se, titta, jag har duschat håret precis, så om jag gör så här. Hänger det precis ner. Nu börjar jag med att ta styr 149. Så det är det jag tänkte till. Ska bara ta igenom hela hålet. Snoppa faktiskt. Jag ska inte ta in lugga mest, man ska ta överallt. Lite till av det. Så, ja, vad man vill ha för form. Sen kan man ta lite Defy. Och volym. Ska vara lite våldsammare. Ta in det i händerna så att det inte klubbar. Ta det. Då vill jag ha det. Så, alla har ju inte samma hårtyper. Så. Man kan. Så, man kan ju inte göra samma frisyr. Så nu börjar jag lägga mig oss fram. Jag har sett mig i olika program. Nu har vi använt Defy. Då ska vi ha lite E plus 46. Vilket ska man ta? Och sen ska vi ta lite sånt i självaste jävla fucking hålet. Så man kan sträcka hela kvällen och på kalas och så. Jag ska nämligen på ett kalas. Fixa håret. Det bästa tipset. Om man inte kan förtuka mig för vi har filmkameran på vattenkranen. Kontrollen och avstånd. Så börjar jag på sidan. Och börjar jag bli såhär. Men vad fan. Jävla god lukt så. Ja, det var inte gott. Åh, helvete.
Burvax. Vad fan tog locket vägen? Vad fan? Så jag hittar inte locket. Hejdå. Jag vill gärna ha 100 000 filmer inne på vår webb. Tjena, ha det bra. Tjena.